Jag har redan ett sommarjobb och jag jobbar som yogaprofessor i Valla. Jag har tänkt att söka ett sommarjobb fast via kommunen. Jag ska också söka ett sommarjobb fast jag vet inte exakt vad jag ska söka till, men vi får se. Har ni något ni gärna hade velat jobba med om ni fick välja fritt? Nej, inget speciellt för min del. Typ att jobba i någon restaurang eller någon café som går bra. Ja, jag tänkte äldrevården. De sa att det var softa. Mycket man spelar bara kort och pratar med de gamla, så hjälpte dem. Igår kunde alltså personer mellan 16 och 20 år börja söka sommarjobb hos Helsingborgs kommun. De erbjuder 700 jobb, framförallt inom skola, barn och äldreomsorg. I fjol var det över 2500 ungdomar som sökte de kommunala sommarjobben i Helsingborg. Och kommunen rekommenderar därför alla att söka även andra jobb. På trädgårdsbutik. Det är rätt så bra betalt och man behöver inte skatta för det. Så tyckte det passar bra. Nej, jag jobbar nu på terminen istället, så sparar jag pengarna. Så kan jag leva på sommaren istället. Jag ska försöka resa så mycket som möjligt. Har du något favoritställe du brukar resa till eller du vill resa till? Jag vill åka till New York. Så ska jag försöka komma till.